som nybliven student i Lund så följde jag dagbok, och innan jag gick hit så tittade jag i den och kom underfund med att det är nästan precis 40 år sedan jag hade min första tentamen. Och den tentamen var för dig som då var biträdande lärare vid institutionen. Och nu så har jag då nöjet att för första gången sedan dess få lov att ställa några frågor till dig. När man tänker tillbaka på en så lång tid som vi har haft tillsammans, så är det ju väldigt mycket man skulle vilja plocka upp. Men idag tänkte jag att vi skulle försöka att hitta sådana ting som på något sätt avslöjar hur du egentligen tänker och arbetar som geograf, och varifrån olika inflytelser har kommit som har påverkat det. Och det minns jag särskilt ett dramatiskt ögonblick som jag skulle vilja börja med. Och det var när du alldeles höll på att sluta din doktorsavhandling om Israelsfält i norra Vättern. Då hade boktryckeriet redan gjort färdigt allra mesta, och en dag så kom du in på Lilla Ritsal och sa att nu måste här göras en sammanfattning. Och så bredde du upp en stor karta och så ritade du denna regionindelning över Sydsveriges morfologiska regioner. Och vi ungdomar som stod omkring dig då, vi tyckte det var ett fasligt äventyrligt sätt att bedriva vetenskap. För det här tog inte mer än en halvtimme. Kan du egentligen rättfärdiga den? Är du villig att svara för den här fortfarande? Och hur var det möjligt för dig att göra detta på en så kort tid? Ja, egentligen är jag det. När jag hade hållit på med denna bok då länge, så du såg, om du har bläddrat i boken så ser du att för vartenda litet delområde där vi har hållit på, där ser det likadant ut. Jag har gjort regionindelningar på varenda småsak. Det var mitt sätt att arbeta då. Att göra regionen var liksom det enda som jag trodde på. Det var den absolut den geografiska enheten. Och när det gällde sen som sammanfattning här, så var det för mig fullkomligt naturligt att vi skulle ha något likadant. Och vad ska vi säga, det jag hade haft att göra med, det har ju varit de där gamla kartorna, gamla Gerard Gers översiktskartor och annat sådant som jag var hemmastad med, och de differenser mellan olika områden, och med det vi då visste om hur isen egentligen hade burit sig åt vid sin hopasmätning och tillbakaryckande där. Så egentligen vad du gjorde där var inte någon analys av ett kartmaterial, utan du tog ut vad du hade färdigt i medvetandet? Ja, så som jag uppfattade helt enkelt då. Här ligger ju dels glacifluviet och avsmältningslinjer, om vi så får säga, och dels också terrängerna, om det är fråga om en skarp bruten terräng i sprickdalslandskapen eller om det var slättland och så vidare, och lite granna med hur pass starkt enligt min uppfattning materialet var bearbetat av vågverksamhet, alltså. Sådant. Så du har sett regionbegreppet och regionindelning som väldigt central del av din geografiska föreställningsvärld? Jag höll på att säga, vid den tiden så var det geografin för mig. I varje fall. Allting där det slutar ju med en regionindelning och en vid den tidpunkten då vad man kanske kunde kalla för en landskapsregion som då bestod av en massa olika enheter naturligtvis, men som jag ändå kände att det här skulle jag vilja
ha som en enhet. Mm. Var hade du fått den föreställningen ifrån? Kan du påminna dig någonting om det? Ja, det var naturligtvis alltid från första början som jag kom, så var det ju det Nelsonska talet om det regionala. Det hade ju där, men jag höll på att säga, det där hade jag ju egentligen från barndomen också, själva begreppet hela min allmänna idé, min allmänna idé, den såg ut på det där sättet. Jag minns att en psykolog en gång kom med såna där färgade plumpar och satte för mig och bad mig att tala om vad jag såg där. Och jag såg aldrig, det påstod han sedan efteråt, jag såg aldrig några detaljer i det egentligen då, utan varenda figur där försökte jag göra till en bestämd gubbe, alltså som en helhet på det där viset. Jaha. Men det är en del andra saker som jag har observerat under vår samvaro. När vi varit ute på exkursioner ibland så har du ryckt upp en liten, jag vill inte säga planta, men någonting grönt i marken och stuckit under näsan på och så sagt, vad är detta? Och ingen har vetat vad det har varit. Ja, du vet själv vad du brukar göra. Är det liksom samma sätt att se som gör att du kan känna igen växter på deras habitus istället för detaljerna? Ja visst, det är en habitus, en helhetsbild av det som jag utgår ifrån det. Ja. Så egentligen, det gör jag visserligen inte, men egentligen skulle jag ju borde jag kunna peka på någonting 10 meter ifrån och säga att det är det och det. På den grova habitus som man har. Du är ju en mycket god schackspelare. Kan du se att det finns något samband mellan ditt sätt att se som geograf och att arbeta som schackspelare? Ja, egentligen tror jag det också. Hur det där sambandet egentligen ligger till, vet jag inte, men jag har en känsla av att jag tänker på ungefär samma sätt. Alltså vi har brädet där och där står en massa pjäser. Men de ska ju hela tiden ha ett inbördes sammanhang som då undan för undan under partiets gång ändras. Och det blir på det sättet en helhetsbild av det också. Så du arbetar inte som schackspelare analytiskt, att du tar pjäs för pjäs och ser hur några drag framåt, utan du ser liksom gestalten av positionerna? Jag försöker att se en allmän gestalt av det där. Och det är samma. Nu börjar det bli högst betydligt mycket sämre det där, men som korrekturläsare till exempel, där var det i varje fall periodvis så, och det händer det nu, att jag bara öppnar sidan och tittar på hela stycket. Och så tänker jag, så får jag någonting att här är något galet. Var det sitter vet jag inte, men när jag då går igenom raderna så hittar jag ett tryckfel. Det är ett mycket farligt sätt att korrekturläsa. Men, du menar alltså att du läser inte alla raderna, utan nej, du letar dig, eller du fokuserar dig? Jag fokuserar mig fram hela tiden. Gjorde du likadant när du arbetade i fält då, med din morfologi, att du hade en helhetsbild så där du på det sättet kunde gå på kritiska detaljer? Ja, så jag uppfattar det själv så. Att,
blev det naturliga sättet att arbeta. Ja. Om jag inte misstar mig så är det en liten uppsats som du egentligen tycker är den bästa i din produktion. Jag kanske har fel. Men jag för mig att det är denna senglaciala förkastning. Är det, stämmer det? Att du var väldigt nöjd med den? På sitt sätt är jag glad för den. Och av små uppsatser. Den allra sista jag gjorde, alltså den där Ivesänkan, den gillar jag också. Jaha. Man såg sig. Ja, ja. Den är inte mer än 5-6 sidor. Nej, men har de, tycker du, också samma karaktär i... Speciellt den sista, alltså. Ja. Uppfattar jag alltså den på ett motsvarande sätt. Ja. Du har ju... varit en varm försvarare av geografins enhet. Vi har ju under vår tid sett den här uppsplittningen av ämnet. Först kom delningen vid universitetet och sen kom delningen i skolan. Och hela tiden har du varit motståndare till denna delning. Och du är väl kanske den enda geografen i Sverige nu som verkligen är kompetent på både natur- och kulturgeografiska sidan. Den här inställningen till ämnet, hur kom den sig? Är den principiellt betingad eller var det bara motstånd mot förändring? Ja, det var den. Jag erkände gärna att det finns lite grann av konservatism i det där också. Men... jag inbillar mig att det är fortfarande den där helhetsbildstanken som ligger bakom det. Alltså att landskapet trots allt det består av en massa av alla sorters bitar som blir en helhetsbild som man då ser, kan se direkt. Så lite grann så är det väl... är det väl den visuella bilden som ligger i baknacken på mig. Det är egentligen inte den här åskådningen som jag tror Nelson företräder rätt mycket om ett kausalt, relativt enkelt kausalt samband mellan naturförhållanden och ekonomiska och demografiska förhållanden, utan du ser det väl uppenbarligen lite annorlunda. Ja, jag tror att jag som allmän bild skulle vilja ligga närmare det graniska betraktelsesättet. Lite grann alltså att se en någonting kring sig, och där ligger det en massa saker som då tillsammans bildar en enhet. Om det är en logisk enhet eller inte, det spelar ingen roll egentligen. Det är bara det att de syns tillsammans. Ja. Då, när jag kom till Lund, så talades det ju någon gång lite grann om Granes regnegeografi. Men aldrig riktigt allvarligt. Jag hade ett intryck då att man gjorde narr av den. Han gick och gjorde ljudlandskap och gick och luktade och liksom drog in alla sinnena. Vad var egentligen din inställning? Hade du läst den då eller inte? Eller kände du Grane? Jag har träffat just då vid den tidpunkten, så tidigt kände jag honom ju inte. Men jag hade ju haft framme boken i varje fall och läst den faktiskt. Och vad var din inställning till den där? Jag kan inte säga att den var någon väckelse för mig egentligen, men jag läste den utan att reagera negativt på något sätt. Ja, för det hade jag ett intryck av att väldigt många andra gjorde. Nelson rynkade lite på näsan åt den och så. Mm. Nej då, jag vet att jag hade mycket stor aktning för namnet Grane. Jo, men han var ju dessutom en mycket framstående morfolog vid sidan av det. Jag vet att jag många gånger tittade på hans kartor i Atlas över Finland till exempel. Ja. Där hade han ju också
en slags landskapskartor. Det var ju lite, lite småplottriga kartor. För det var så väldigt mycket han ville ha sagt. Men det blev dock enheter utav till slut. Ja, Grane drog ju aldrig såna här jävla gränser. Utan han fyllde ytan med fenomen. Egentligen verkar ditt sätt att se och tänka, det är topologiskt på något sätt väldigt besläktat med Sten de Geers. Hade du några som helst personliga kontakt med honom, eller kände du dig överhuvudtaget influerad av honom? Jag har aldrig haft några personliga kontakter med honom. Jag var i Göteborg dagen innan den av honom nystartade geografiska institutionen i Göteborg skulle förevisas för pressen. Och amanuensen S. Berg tog mig med upp dit. Och där hälsade jag på Sten de Geer för första och enda gången. Och han var mycket misslynt med att jag överhuvudtaget gått och gått dit i förväg. Jaha, han ville göra en dramatisk... Det var alltså det enda. Men hans böcker, de läste jag mycket, det kan jag säga. Hans bok, hans lärobok, om man får säga, Människans och näringslivets geografi, eller vad den hette. Den vet jag att han läste. Läste jag och fick mycket av kartframställningen i mig där, och detsamma gällde den stora befolkningskartan. Den hade jag också väldigt mycket med att göra. Och på den tiden då var ju Sten de Geer också lite grann regional i landskapsregions avseende, skulle man kunna säga. Fanns det ju ännu inte någon centrerad region eller något sånt där hans arbete där, så det överensstämde lite grann med det här betraktelsesättet också, så vitt jag har förstått. Du sa i början här att denna typ av föreställningsvärlden gick tillbaka ända till din barndom. Jag har sett här i förordet till boken om Östergötlands bergslag, där skriver du: arbetet med ämnet har berett mig tillfredsställelse. I Östergötabergslagen byggde mina föräldrar sitt första hem. Det har varit en glädje och en vinst för mig att försöka tränga in i denna bygds liv. I själva verket så har du ju förlagt många av dina arbeten just till den regionen. Men det är väl egentligen inte din hembygd, eller hur kom det sig att du blev fästad vid den? Jag är född där. Ja. Född i Finspång, och jag var där till jag var 6 år. Och efter den tiden så har jag säkerligen praktiskt taget varje sommar, kanske 4-5 somrar, då jag inte har varit där. Men annars har jag alltid återkommit till den, både under skoltiden och senare. Och varit i det området på somrarna då. Så lite har det blivit romantiserat hos dig. Det är din sommarvärld i någon mån kanske? I viss mån är det det. Det ska villigt erkännas. Ja. Är det någonting där i den trakten som speciellt inbjuder till en sån här typ av regional föreställningsvärld som du har, tycker du? Och som du gjorde intryck på dig redan som liten? Nej, egentligen tycker jag inte det. Jag börjar ju faktiskt att upptäcka bygden, om man så får säga, därför att jag fick mina första seminarieuppsatser där och sprang omkring. Ja, allra först så var naturligtvis växterna, alltså botaniken, med somnarna tillbringades då under den där tiden med ständiga cykelexkursioner och titta på växter och
Och jag höll på att säga det, jag uppfattade det själv så att allt vad jag har av ekologi eller vad man ska säga, och att känna igen landskapstyper, biologiska typer och sånt där, det kommer ifrån den tiden. Så egentligen är du på sitt sätt ursprung biolog eller bioekolog? Det kan man gott säga. Hela min gymnasietid var infiltrerad av botanik egentligen. Ja, men jag har aldrig uppfattat dig direkt som växt- och samlare, herbariesamlare. Är det riktigt att du... Det tillhörde gymnasietiden. Ja, men det var ju för de flesta en plåga. Ja, men jag kom ändå upp igen 700-800 pressade växter, vilket ju var relativt hyfsat för den tiden. Och jag samlade ännu lite grann när jag läste zoologi första året här nere i Lund. Från det ögonblick jag började botanikkurserna har jag aldrig pressat en växt. Men din... På de exkursioner de ledde, som jag minns, var det ju sällan du talade botanik i termer utav enstaka växter, men däremot så pekade du ju ofta på växtsamhällen. Ja. Jo, det skulle jag tro att det var väl också lite, om man kan säga det så, det där i helhetsbilden, alltså växten fanns någonstans i ett sammanhang. Och det där tror jag att jag lärde mig rätt snabbt att urskilja det där. Skulle man hitta en växt så fanns den där. Det gick på det hållet, så att om du sökte en viss växttyp så gick du från en vidare landskapsmiljö Det ställe där växten fanns, det skulle se ut på ett visst bestämt sätt. Din far och din farfar var ju också geografiskt intresserade. Har du någon känsla av att det är något sammanhang mellan ditt intresse för ämnet och deras? Eller är det mer slumpmässigt? Nej, det måste vara ett intensivt sammanhang från början. Den första lärobok i geografi som jag skrev, det gjorde jag vid 10-11 års ålder. Har du det? Jag har letat förtvivlat efter den i många år, men jag har inte kunnat hitta den. Den skrevs med blyerts på vanliga dubbelvikta små brevpappersark som man hade på den tiden, och det blev ju en liten bunt av den. Och innehållet i den var nog, om man tittar efter, väldigt likt det som stod i Fritjuv Bergs lärobok geografi för folkskolan från 1890-talet. Så som hemmiljö så höll ju hela tiden jag gick då i folkskolan och även i början på realskolan, då var ju hemmet starkt präglat av den reliefapparat som stod i hemmet där, som min far arbetade med. Ja, det berättade du, att han hade konstruerat en apparat för relevkarta. Använde du den själv någon gång? Nej, det har jag aldrig använt. Men du såg ju produkter? Ja, visst. Där, ja. Jag såg ju hur kartorna kom till där. Mm. Nej, den finns. Han tog ett patent på den där. Men det finns bara ett exemplar nu på Göteborgs skolmuseum. Ja, apropå Göteborg, sedan flyttade du till Göteborg och kom in i den speciella miljön. Där försiggick ju på den tiden en intressant utveckling på folkskoleundervisningsområden, nämligen den så kallade hembygdskunskapen. Kom den rörelsen, som där Goes och Sjöholm var centralgestalt, kom du på något sätt i beröring med den, eller har den påverkat din ämnesinställning? Jag har nog aldrig
arbetat efter det som skolelev. Men jag har ju haft, jag kände ju Goes mycket väl. Och dessutom så hade vi ju en annan, så den där mycket geografiintresserade folkskolemannen, min Johan Alin. Ja, känner jag inte. Nej, som, och Lars Hovstedt hörde också till den där gruppen. Som då vi hade i vårt allmänna umgänge hemma. Och särskilt Alins hem var jag mycket i. Och där, det är ingen som helst tvekan om, utan jag har mycket starka intryck ifrån det där. Vad arbetade Alin speciellt med? Han egentligen var han ju, kan vi säga, arkeolog. Han höll på med gamla boställen ute vid Carnegiska bruket där. Han hade med sig sina folkskoleklasser istället för att hålla lektion inne, så tog han dem med sig ut och leta flintbitar och sådant där. Har du med någon gång? Nej, jag var aldrig med, men jag vet att han arbetade på det sättet. Ja. Annars var det ju, i den gruppen var det väl Goe som var konstnären som tittade. Jag undrar just, jag tittade på de anteckningar jag gjorde från den kurs jag gick för dig i de exogena krafterna. Det är mina anteckningar från 11 oktober 1937. Detta har du ritat på tavlan. Jaha. Och det, hela stilen där påminner så oerhört mycket om Goes sätt i arbetsböckerna att Det kan mycket väl tänkas att jag omedvetet har fått intryck ifrån det där. Och jag hade ju honom också, Goes, som lärare något år. I skolan? I skolan, ja. Jaha, så du fick... Som teknisk lärare. Jaha. Använde han landskapsmotiv och blockdiagram och sånt där som motiv i sin teckning? Ja, inte direkt, men... Du har sett alltså hela hans manier att rita där i den är ju lite jugendstil påverkad egentligen, men hans sätt att rita i dessa Sjöholm Goes långa serie av arbetsböcker där då, allting där, de geografiska serierna är de viktigaste där nästan. Det är teckningar hela vägen där då. Man arbetar serieteckning helt enkelt. Och det där, jag har alltid haft ett oerhört behov det där att försöka gestalta, om man ska använda ett så fint ord. Är det några utav kollegorna, de mer jämnåriga kollegor, du tycker där har varit väldigt speciellt intressant för dig att studera och utbyta idéer med? Nej, det tror jag inte. Inte som jag just nu kan hitta på, vill jag säga. Ja, det bara slog mig att Axel ska. Ja, det är riktigt, ja. Jo, jag tänkte bara på svenskarna här, ja. Men Axel Schau har jag haft mycket glädje av hans sätt att se det också. Så att där har jag, på det sättet har jag haft mera glädje av honom än av många andra i själva framställningsformen. Överhuvudtaget så förfaller som dina kollegiala kontakter utanför Lund i högre grad har gått till Köpenhamn än till andra lärosäten i, ja. Mer än till något annat. Ja, utan vidare. Hur började det? Eller hur, det var nog... Det var helt enkelt
det tidigare tidiga samarbete mellan Nelson och Nilaus. Och jag var med på några exkursioner över till Danmark, så att jag kom på det sättet i relativt god kontakt med dem. Och så vad det var som gjorde att jag först kom över där, det vet jag inte, men jag minns jag bodde i varje fall på Viggo Hansens studenthem vid det tillfället. Och vid väldigt många tillfällen på det här sättet, då jag trodde att jag ville vara i fri och göra någonting, så for jag över dit. Och jag fick ju vid många tillfällen komma in på Nordisk kollegium som Nils Nielsen då stod för. Mm. Så där har det varit åtskilliga månader sammanlagt. Mm. Apropå ditt arbetssätt, det minns jag också då från hela tiden du bodde på institutionen, hur du hade dörren öppen alltid. Mm. Och vi andra undrade nog hur du kunde stå ut med det där och varför du hade valt just detta rummet med långa skyttar. Var det aldrig besvärande för dig att sitta och höra allt ljudet utanför? Nej, jag vet inte. Jag kunde aldrig stänga dörren. Om det ska kallas klaustrofobi eller vad det är, det vet inte jag, men jag gjorde det inte. Och det är fortfarande så. Även den dörr där jag sitter nu, den står öppen ut mot korridoren. Där. Ja, det hade ju en väldig betydelse för oss andra. Den fall så snart vi hade något problem så visste vi att vi kunde komma. Och så knallade du ner i biblioteket och plockade fram den rätta boken. Det kanske var nyfikenhet också, jag vet inte riktigt. Men jag vill ha det där kring mig. Jag har aldrig någonsin kunnat, så som många skolbarn i våra dagar gör, arbeta med musik till något ljud på det sättet. Men alltså att detta att se andra människor och i närheten och som står och sitter och pratar eller gör någonting eller ritar och så, det går alltså ut med. När du har lämnat chefskapet på naturgeografiska institutioner, så har det berättats för mig att du har tagit upp hembygdsforskning igen. Stämmer det? Jaha, det kan man nog säga. Vad innebär det, eller vad är det du står på med? Det törs jag knappast säga en gång. Jag har blivit litteraturhistoriker. Och jag hittade fullständigt av en slump en uppsats med gotisk stil i en gammal tidskrift som gick några årgångar på 1875. Hade jag den. Och det var undertecknad med en signatur. TH. Och den handlade alltså om Finspång, Risingesocken, där Finspång, då min födelsesocken, ligger. Och var på en 35 sida. Och jag hade ett hiskligt besvär att få fatt i vad det var för en människa som hade skrivit det. Och det gick till slut. Och det rullade alltså upp en författarinna som hade gjort en hel massa då, och hon hade varit en föregångare till Selma Lagerlöf, om man skulle ge henne ett gott betyg i så fall. Så jag har skickat, så den där Risingeuppsatsen, det är den jag har gjort i ordning då och skickat till Risinge hembygdsförening för att tryckas där. Och
Jaha, så det är en beskrivning utav... Det är helt enkelt, det, ja visst. Det är det. Jaha. En beskrivning av socknen. Jaha. Som jag tycker i mig på det sättet har upptäckt och som jag var road utav och satt hemma med dem lite grann. Och det där ska väl fortsätta, för jag ska fortsätta nästa år också. Då skulle Finspång i vårt sammanhang det är början i alla fall. 400 år, och där ska jag fortsätta skriva något till den. Men det betyder att under din tid som geograf så har du glidit mer och mer från det rent naturgeografiskt, morfologiska och klimatologiska över till mänskliga ting. Ja, särskilt historiska. Ja, det har det ju alldeles uppenbart blivit på det sättet. Och det var väl samma det, som Nelson på sin tid? Ja, det höll på att säga, det har hänt allesammans. Under gökarna tycker jag. Nej, som var det mera för ena som fanns överhuvudtaget. I Stockholm och Uppsala, de startade ju som naturgrafer allihopa och gick sen över. På institutionen så har du ju spelat en väldigt stor roll som traditionsbevarare. Inte bara det att du var den som visste vad som fanns i biblioteket, utan också den som kom ihåg födelsedagar och begravningar och som tog vara på porträtten och såg till att biografier flöt in i årsboken och så vidare. Det förefaller ligga väldigt långt bort ifrån dina morfologiska det gör föreställningar. Men det är så... har varit på något sätt så i ett med mig själv, som jag uppfattar med en allmän traditionsbundenhet som ligger i mig helt enkelt. Ja, och det är ju inte bara en traditionsbundenhet, det är ju ett personintresse i det. Ja, det kan man ju också säga. Också. Annars så har jag inte... Jag är ju, måste jag säga, oerhört glömsk när det gäller människor och annat i övrigt, men så just den där, vad ska vi säga, lilla spåret av historiens röda tråd, den tycker jag väldigt mycket om. Under hela tiden så har du också väldigt envist hållit fast vid en arbetsuppgift, och det är svensk geografisk bibliografi. Hur kommer detta sig att du tycker det är så roligt att skriva listor på vad andra har gjort? Jag vet inte om det har varit det har varit mitt sätt och verkligen hålla reda på vad som har gjort. Det är väl något av samma historia som det där med att jag vill ha dörren öppen. Alltså att snoka reda på vad har den och den gjort. Jag kan tänka mig, ibland jag tyckte det varit jobbigt, men så har jag gett mig på det, så vill jag hålla på med det ändå. Brukar du läsa samtidigt notera liksom vad det handlar om? Jag noterar titeln och så gärna bläddrar naturligtvis, att jag ser illustrationsmaterialet, och det är på illustrationsmaterialet i allmänhet som jag då skaffar mig min uppfattning om vad arbetet är. Läsa har man ju inte tid till vid ett sånt här tillfälle. Vi hade ju en gemensam lärare i ämnet, Helge Nelson. Jag skulle väl för min del kunna karaktärisera vad slags roll han har spelat för mig. Kan du säga någonting om det? Ja, naturligtvis. Alltså jag uppfattar ju honom som den
den stora missionären. Alltså att ständigt trumma och en relativt bestämd uppfattning. Och så gick jag ju under 15 års tid eller något sånt där, praktiskt taget på vartenda seminarium som man hade. Och fick naturligtvis helt omedvetet på det sättet in hans allmänna tankegång. Eftersom det ständigt kom tillbaka. Men jag stöttes naturligtvis lite grann av det där också, men samtidigt så nöttes det ju in fullständigt omedvetet i mig, hela den där tankegången. Speciellt som jag inbillar mig i varje fall att det var rätt så näraliggande min allmänna inställning. Detta med religionen, helhetssynen, vid sidan av geografin, det skojigaste ämne som jag visste under den tiden var limnologin. Och jag uppfattade det så att det helt enkelt var sjön, det var en absolut sluten värld inom vilken det fanns en massa bestämda saker. Det var en, vad ska vi säga, regionen i dess absolut mest framträdande form, om man så får säga. Denna lilla flora alltså, som inför då. Ja, vår tid är ute nu här och tack ska du ha för detta samtal. Du har berättat en massa saker nu för mig som jag inte har hört tidigare på alla de 40 åren.